Ja, vi var mitt inne i det här exemplet. Vi höll på att bestämma symmetrilinjen till den här andra gradsfunktionen. Och det kunde vi göra eftersom vi hade räknat ut nollställena. Jag hade även prickat in dem här i en liten skiss. Då låg symmetrilinjen mitt emellan och det kunde jag antingen titta i grafen och se att mitt emellan 1 och 5 ligger 3. Eller kunde jag titta här där jag har mina nollställe, mina lösningar, mitt emellan ligger x är lika med 3. Ett annat alternativ, om det nu är jobbigare siffror här så det inte går att titta lika enkelt, då funkar alltid detta, att jag får fram symmetrilinjen om jag lägger ihop mina två nollställe och sen delar med 2. Då får vi 5 plus 1 är 6 som ska delas med 2. Då får jag fortfarande 3. Ett sista sätt, egentligen det allra snabbaste, om det nu är så att jag har löst den här ekvationen med PQ-formeln. Då är det ju faktiskt så att det här x upphöjt till 3, den här symmetrilinjen, den dyker upp allra första gången här. Så egentligen så kan jag bara plocka den härifrån. Så blir det alltid när jag använder PQ-formeln, för sen följer ju den trean med hela vägen ner här tills jag antingen tar plus eller minus 2. Så den hamnar alltid mitt emellan nollställena. Och det här är jättebra att vi kan plocka den redan här. I de fallen där det inte går att räkna fram några nollställe. Tänk om jag hade fått minus här under rottecknet. Då hade ju inte jag kunnat räkna fram några lösningar. Då finns det inga nollställe. Men det finns fortfarande en symmetrilinje. Och då hade jag ändå kunnat hitta den här. Ja, och nu när vi har symmetrilinjen då, så ska vi gå på det allra sista. Och det allra sista det är att hitta det största värdet som denna kommer att ha eftersom den har en maximipunkt, vet vi. Så någonstans här ligger maximipunkten. Maximipunktens största värdet ligger alltid på symmetrilinjen. Så ska jag göra min sista punkt här, nummer 4, beräkna det största värdet. Eftersom jag vet att det ligger på symmetrilinjen, då vet jag också min x-koordinat för den här punkten. Största värdet inträffar när x är lika med 3. Så nu kommer jag kunna räkna ut det största värdet. Om jag går tillbaka upp och hämtar min formel. Och då är det viktigt att jag tar den precis som den såg ut från början. Jag skriver den med f av x här. Här har jag en formel för att räkna ut y. Och x, ja det vet jag. Jag vet att jag ska stoppa in att x är 3. Och räknar jag rätt här nu så kommer jag få att det största värdet blir 4. Precis som vi egentligen redan visste, för vi hade ju sett den här kurvan innan. X-koordinaten var ju 3 och y-koordinaten var 4. Däremot kan det ju vara ganska lätt att göra ett räknefel här. Så ett obs på detta. Det minustecknet i formeln, det sitter ju löst framför. Tvåan sitter bara på x-et. Så den tvåan sitter bara på trean. Så ni räknar ut att 3 upphöjt till 2 blir 9. Och plockar med er minustecknet. För det ska inte tas upphöjt till 2, minustecknet. Så då får ni minus 9 plus 18 minus 5. Och det blir 4.
Så nu har vi kommit till slutmålet, hittat det största värdet, och på vägen har vi fått en massa annan information. Vi har fått information om nollställen och symmetrilinje. Tänk bara på att det är jätteviktigt när ni räknar ut största värdet att ni går tillbaka till ursprungsfunktionen. Så att ni inte börjar plocka någonting här där ni har börjat möblera om. För det här att möblera om och dividera bort, det kan jag ju bara göra i en ekvation. Så ska jag verkligen räkna ut en funktions värde, då måste jag gå tillbaka till ursprunget. Så det sista jag kan göra nu med denna uppgiften, det är att rita färdigt den här lilla skissen jag har. Och då ska jag först bara förlänga den här y-axeln. För det är ju faktiskt så att vi har en punkt till som vi känner till. Som vi hade kunnat plocka ifrån formeln här uppe. Vi har skärning med y-axel. Att den sker nere på y minus 5. Och faktum är att känner jag den punkten, ja, då vet jag en punkt till. För jag har ju också, som jag kanske också behöver förlänga lite här, jag har ju också min symmetrilinje. Och då, i den symmetrilinjen, känner jag en punkt på ena sidan, så måste det ligga en motsvarande punkt på andra sidan. Och då måste den ligga lika långt bort. Här är det ju tre steg fram till symmetrilinjen. Går jag tre steg till, om jag speglar den punkten, då ligger det en punkt på andra sidan symmetrilinjen. Och då har jag fem stycken punkter här, så nu ska jag ju kunna göra en hyfsat bra skiss på den här kurvan med hjälp av de här uträkningarna jag har gjort. Och tänk sen på att det inte alltid ni behöver gå hela den här vägen. Det beror ju på vad de frågar efter. Ibland frågar de kanske bara efter symmetrilinjen till exempel. Då hade ni i praktiken varit färdiga redan här ju. Ibland frågar de bara efter nollställena. Ja, då räcker det att ta sig hit. Men frågar de efter funktionens största eller minsta värde, då måste ni gå hela vägen. Börja med att räkna ut nollställena. Därifrån hittar ni symmetrilinjen. Och på den ligger största värdet. Ja, då lämnar vi denna.